anspäckat blir det när Mikael Persbrandt och Johan Rabeus gör huvudrollerna i Samuel Becketts pjäs I väntan på Godot på Stockholms stadsteater. Vi träffade regissören Tommy Berggren inför premiären på fredag. Tommy Berggren sitter med fotografen Petra Hellberg och väljer bilder från gårdagens repetition till teaterprogrammet. Där har du ju lite av det, va? Nu ser man väldigt lite, men det är ju lite Tarkovsky-inspirerat. Jag gillar ju Tarkovsky väldigt mycket. De ligger ju alltid och sover i vattenpölar och sånt där. Det är väldigt nödvändigt den här pjäsen att man får tag i the earth, alltså jorden, planeten. Nu ska vi inte ta och glömma bort vad vi ska göra innan vi glömmer det. Jag har aldrig sett den riktigt bra, Godot. Jag har aldrig förstått vad den handlar om. Jag har aldrig blivit tagen av den. Men är det en bra pjäs? Går den att spela? Men så nu har jag upptäckt då med killarnas hjälp att det är en bra pjäs. Irländaren Samuel Beckett skrev pjäsen på franska till urpremiären i Paris 1953. Detta är den enda rörliga bild som finns av författaren. En sekvens på några få sekunder där Beckett står på sin balkong. Tagen av ett svenskt tv-team när han fått Nobelpriset 1969. Vad jag har sökt med den här föreställningen, det är förnimmelsen av någonting som jag själv upptäckte när jag spelade Beckett. Jag har ju spelat Beckett I väntan på Godot. Det är klart att väldigt mycket av den här väntan och den här irritationen eller hetsigheten, till och med någon sorts mani som Vladimir har jag själv. Vad ska vi göra då? Vi gör ingenting. Det är säkrast. Vi väntar och ser vad han säger. Men då? Godot! Men pjäsen är ju dessutom, anses ju svår i det hänseendet att vad handlar egentligen om sånt. Men jag tycker också att det är en övning som är viktig idag. Att inte allting behöver vara så jävla uppenbart. Utan att man får förnimma någonting. När jag tittar på Matisse tavla och lyssnar på Bach så vill jag inte ha något svar. Utan jag vill ha en förnimmelse, att det rör sig någonstans inuti mig, va? Och igår skrekas hela teatern, hörde jag att människan är ensam. Var det någon som sa emot? Ja, Micke sa, jag är inte det, sa han direkt på scenen. Inte jag heller, la jag till då. Vad ska du göra nu? Nu ska jag repetera. Och jävlar, jag är sen också.